Jag ska beräkna längden av den med x markerade sträckan. Och här kan jag använda mig av Pythagoras sats. Så jag skriver här det att Pythagoras sats ger att den längden i kvadrat, 13,2 i kvadrat, adderat med den här längden i kvadrat, 25,3 i kvadrat, ger x i kvadrat. Så om jag tar roten ur på båda sidor så får jag att den här okända längden x blir detsamma som roten ur 13,2 i kvadrat plus 25,3 i kvadrat. Och så slår vi det här på räknaren. Roten ur 13,2 i kvadrat plus 25,3 i kvadrat. Sådär. Och då får jag det i exakt form. Och vill jag ha det i decimalform så slår jag på s dubbelpil till det här. Så får jag det till 28,5 då med tre värdesiffror. Så x är ungefär lika med, kan vi skriva, ungefär lika med 28,5 centimeter. Så svar x ungefär lika med 28,5 centimeter. Så.